Hej! Alltid lite förberedelse innan man kommer igång med saker och ting. Och idag är en sån här aprildag när det är bara några plusgrader, enstaka plusgrader utomhus fastän det är sol. Men så fort man kommer in i växthuset då är det supervarmt. Så man måste klä sig i många lager och jag tänker vara så fräck idag att jag dessutom har på mig ett par solglasögon. Så jag inte behöver sitta och kisa hela tiden. Vi skulle egentligen vara hemma på skillnaden så gör den här videon idag. Men av vädermässiga skäl så funkar det helt enkelt inte. Så nu sitter vi i det som vi kallar för tvåan på Handelsträdgården i Kalvsvik. Och jag vill ödmjukast tacka för all feedback och alla jättemånga tittningar på våra videor nu under vårkanten. Ni är så goa som hör av er med jättefina kommentarer och många tummen upp och ni hör av er på olika vis och säger att ni uppskattar videorna. Så verkligen ett stort tack från alla oss som gör material till vår YouTube-kanal. Jag har sett att vi har fått många kommentarer och frågor den senaste tiden. Och när man gör många videor så är det ett ganska stort arbete bara med att spela in och publicera grejerna. Och ganska ofta så hamnar vi efter med att just svara på frågor och kommentarer. Och det är ju kanske inte så bra, men det måste bara få lov att vara så också. Så idag tänkte jag göra ett litet uppsamlingshit och svara på några av de frågor som har kommit in. Både på nya videor och också på gamla videor. Och de videorna som de här frågorna är kopplade till, de länkas i tur och ordning i beskrivningen nedan. Så att om du vill se den video som själva frågan handlar om så får du öppna upp helt enkelt beskrivningen och klicka dig vidare den vägen. Nu har jag inga lurar på mig så jag hör inte exakt hur det låter, men vi sitter alltså i ett växthus med en växthusplast och det knäpper lite grann i den. Och jag hoppas att det inte ska vara så att det blir svårt att lyssna på vad jag säger, men jag bara nämner det som låter om det så att du undrar. Då ska vi inleda med en fråga som Ann-Kristin har skickat till oss. Och det handlar om en video som gjordes ganska nyligen och som handlar om att så sommarblommor, ställa dem kallt. Och Ann-Kristin undrar då, kan man även ställa grönsakssådderna svalare, typ i växthus när de har grott? Som tomat, gurka och paprika, undrar Anki, nybörjarodlare. Hej Anki! Din fråga är helt relevant och jag förstår att det är många som undrar över detta. Och svaret på frågan är delvis ja. I den här videon som du har tittat på så sår jag sommarblommor som gror i värme och sedan direkt ställs kallt. Och då med kallt så avses typ nollan och uppåt så att nästan frost, men helst inte kan man säga. Och liknande funkar att göra för väldigt många av de grönsaker som vi vanligtvis odlar till våra trädgårdar. Funkar för kål till exempel, sallat, persilja, fänkål, sockerärtor, salladslök, en hel del olika kryddor och liknande. Koriander, persilja, dill, bladgrönsaker som spenat. Lite blandat så. Men dock inte just de grönsaker som du nämner. För du nämner tomat, gurka och paprika. Och de tre tillsammans med ett gäng andra, till exempel majs och bönor, hör till våra mest värmekrävande grönsaker. Så det som händer och risken då är stor för att det är att de här grönsakerna tar skada av kylan. Och just tomater till exempel och paprika kan också drabbas på så sätt att de klarar inte av att ta upp näring ur jorden när det är alldeles för kallt så att de får missfärgade blad till exempel och växer därmed inte bra heller för att de inte kan tillgodogöra sig näringen i jorden. Så av den anledningen bör du just ha tomat, gurka, paprika inomhus där du sår dem och sen driver dem på varm plats. När du har skolat om plantorna, de har blivit lite stadigare och då kanske de har kommit upp så att de är så här, ja, med 15-20 cm, alltså en rejäl planta, då tål de att ställas lite kyligare. Men vid den tiden på året så har det ofta hunnit att bli lite varmare i ett växthus till exempel. Så att då
ja, då ger det sig självt så att säga. Nästa fråga är från Eja som har tittat på en video som har några år på nacken och som heter Spenat för lång vårskörd. Och det är så roligt att se vilka videor som ni kommenterar eftersom de alltid har ämnen som är i säsong fastän det är videor som har några år på nacken. Och Eja undrar hur mycket spenat man kan äta per dag utan att äventyra hälsan. Och den här frågan gör mig glad men den oroar mig också en del. Jag vet att det är utbrett en oro för att äta mycket bladgrönsaker. Och framförallt då spenat och rödbetsblad och mangold innehåller nitrit som bildar ett ämne som heter nitrat när vi äter det. Och i väldigt stora mängder så är det då så att kroppen kan ta skada av det. Exakt hur mycket var gränserna går, det vågar jag inte säga. Jag har inte läst några studier på det. Däremot så gjorde jag för några år sedan en förfrågan till en läkarvän just för att ta reda på, finns det stöd för att någon har blivit förgiftad genom att äta för mycket spenat? Och han gjorde i sin tur en del efterforskningar så att det finns liksom inga, det finns ingen som har gått till läkaren med och fått liksom bekräftat att ja, nej men du har ätit så mycket spenat så du har blivit sjuk. Troligtvis är det så att man behöver äta hysteriska mängder. Men de mängderna som vi äter vanligtvis när vi tar en näve spenat och äter färsk till en sallad eller på en smörgås eller att vi har använt i matlagningen i en paj när vi då innan har förvällt till exempel så att en del av de här ämnena försvinner ut i ett kokvatten. Det finns ingen risk med det. Och om det fanns det så skulle vi kunna vara 100% säkra på att de instanser som är satta till att kontrollera det här skulle varna oss för det. Men ät spenat när det finns i trädgården, njut av den, bunkra den och ät den senare på vintern. För det är verkligen en kanongrön sak att både odla och att äta. Livsmedelsverket har bra rekommendationer på sin hemsida och om du vill så kan du söka mer information där. Då är det en fråga näst som kommer från Lunis som har tittat på en video som också har många år på nacken som heter Pallkrageodling av ogräs. Och i den videon, det är roligt att jag ändå kommer ihåg alla videor som jag har gjort, så sätter jag pallkragar på gräsmattan och jag fyller upp dem med ogräs som grund och sen toppar jag med jord. Och en sån ny pallkrageodling det gjorde jag häromdagen och håller på att bygga upp flera i min trädgård. Och då kan man ju använda en stor mängd av det som man rensar bort i trädgården som man ja, helt enkelt inte vill ha. Så kan man begrava det i en liten pallkrageodling och odla på det samtidigt som det komposteras och blir jord. Exakt vad, Lunis, som man stoppar ner i sin pallkrageodling av ogräs, det är ju lite grann upp till var och en och hur mycket man också vågar och chansa. Några av våra mest kraftiga rotogräs kanske man skulle stoppa någon annanstans. Men jag dörnar ner ganska många olika grejer och tycker att det funkar jättebra. Poängen med en sån här, det är en låda helt enkelt. Vi stoppar ner ogräs som då inte nås av solljuset som ger energi till växten för att den ska fortsätta utvecklas. Så att i den mån vi klarar av att hålla både ljuset borta och täpper till så att inte det ligger jord liksom direkt på som sedan ogräset kan växa upp igenom. Då är riskerna ganska små faktiskt. Så mitt tips om du vill använda kvickrot i en sån odling, det är just att fylla upp och sen lägga ett ordentligt lager med tidningspapper ovanpå ogräset innan du toppar med 10-15 cm jord som du sen odlar i. Och då kommer det här ogräsmaterialet att komposteras under. Och är det så att du skulle få liksom ett fäste där av kvickroten så får du väl bara grepa bort det. Och lägga det och torka på en annan plats innan du eventuellt tillför det till odlingen igen. Så svaret på frågan är ja, du kan göra det. Det kan finnas vissa risker. Men hade jag varit du så hade jag absolut chansat. För en pallkrage är också en ganska begränsad odlingsplats. Så det är liksom inte lika säkert att det sprider sig och får fäste och blir ett jätteproblem där. Som det kanske blir om du skulle använda ogräset istället i ett land på friland till exempel. Nästa fråga handlar om kål och det är Helen som har tittat på
en videoserie som jag gjorde för många år sedan där jag presenterade en växt varje dag under en period och då kom till grönkål. Och Helene skriver så här: "Hej, har du tips på varför kålen inte växer trots omplantering, näring, vatten och växtbelysning?" Och det är Helene i Eskilstuna som undrar detta. Nu är ju en tid på året när vi inte odlar kål just under växtbelysning. I april nu så är det läge att plocka bort växtbelysningen. Och om det är så, Helene, att du har din kål inomhus nu så skulle jag prova och plocka ut den faktiskt. Kål är växter som trivs i generellt svala temperaturer. Så det är jättetrevligt nu att ställa kålen på en balkong eller en uteplats eller ett växthus eller liknande där det då inte är så förbannat varmt och också liksom inkapslat. Inomhusmiljön ger ju en mängd begränsningar i att odla och många saker trivs helt enkelt bättre att växa utomhus. Jag ska också säga att ibland kan det vara så med växter, helt utan att veta exakt vilka förutsättningar som just din kål har, att växter tenderar att liksom stå och stampa när vi försöker att ta hand om dem på liksom klema bort dem. En växt kan växa dåligt därför att vi vattnar lite för mycket på dem, därför att vi gödslar lite för mycket på dem, för att de har för mycket ljus. De kan bli stressade av olika anledningar när de står för tätt eller av alla de anledningar som jag redan har nämnt. Så därför kan det vara bättre att försöka liksom efterlikna den, vad ska man säga, miljö där växten kommer att växa sedan eller där man vet att den trivs som bäst. Så med just dina plantor nu i slutet av april så skulle jag pronto stänga av växtbelysningen. Jag skulle flytta ut växterna, skulle glömma bort dem lite grann. Se till så att de har lite fukt naturligtvis i krukan. Men låta dem stå ett tag och se om de återhämtar sig. Och också plantera om dem i ny jord så att de får en liten omstart. Tänk då på att inte plantera i en för stor kruka på en gång därför att det kan också hämma växterna. Det är bättre att sätta dem i en liten kruka vid omskolning och sen att de sätts i större och större kruka efterhand som de visar att de behöver det. Sen kan det finnas många fler anledningar till att inte kål trivs, men det är svårt att säga ju utan att ha sett plantorna om de har några skador eller liknande. Alexander har tänkt att odla mangold och har tittat på en video som heter Tips för blommande mangold. Och Alexander undrar då om det funkar bra att odla mangold i en halv pallkrage. Hälsningar balkongodlaren. Och mangold, Alexander, är en jättefin växt att odla på en begränsad yta. Så grattis till ett bra val av grönsak. Om du har en halv pallkrage att odla i så ska du absolut köra på mangold. Du kan sätta den med, låt säga, 15 cm mellanrum. Och sen kan raderna vara ganska tätt också, kanske 20 cm emellan. Så på en halv pallkrage där du då har, nu ska vi se, 60 cm va? En pallkrage är ju 1,20 lång. Så får du plats med flera rader med mangold. Och om du har tänkt odla mycket grönsaker på din begränsade yta, då kan du också tänka att många mangoldsorter blir stora. Och du skulle också kunna ha mangold i en hink. Låt säga att du har två plantor med mangold i en hink eller tre. Då kan du ju odla något annat gosigt i en pallkrage där saker och ting kanske kräver lite större yta eller kan få rum med lite större plantor och så. Så att en halv pallkrage till mangold funkar alldeles utmärkt, men du kan också välja att odla den i en kruka till exempel. Många bra frågor här. Emma har tittat på en video som heter Tips för att odla gurkor på friland och hon skriver: "Så bra! Jag vill också odla gurkor så här, slanggurka, men i pallkrage. Men då funderar jag över hur många jag ska sätta i en pallkrage för att de ska få plats att bre ut sig. Finns plats också utanför pallkragen?" Bra val att odla gurka i pallkrage så länge du har tänkt att vattna i din pallkrage ordentligt. Alla gurkväxter tycker om näringsrik jord och de behöver regelbunden vattning eftersom det blir väldigt stora plantor. Och precis som med Alexander där så är ju då en pallkrage 120 gånger 80 cm tror jag. Så det är en rektangel. Och en del växter som vi odlar, de är upprätt växande och de fyller ut liksom pallkragen. Och man kan odla dem ganska tätt.
Men gurkor och pumpor och en hel del andra växter, de kan ju slingra sig liksom, så att man sätter dem i pallkragen och sen så, ja, så växer de ut. Och så är det med alla gurkväxter. Oavsett om du har tänkt odla squash eller pumpor eller gurka, slanggurka eller små inläggningsgurkor eller vad det nu är för någonting. Så att man planterar växten i pallkragen och sen slingrar den sig ut. Så svaret på frågan hur många som man får plats med en pallkrage, den är lite svår att svara på tycker jag. När jag odlar gurkor så brukar jag försöka tänka att jag har ett avstånd någonstans mellan 10-20 cm per gurkväxt. Det förutsätter att jag har gott om näring i jorden då förstås. Så att i en pallkrage skulle du till exempel kunna sätta gurkorna antingen runt kanten i hela pallkragen. Eller att du väljer att sätta gurkorna i bakkant på pallkragen och odla annat framför. Kan du bygga upp som en spaljé i bakänden på pallkragen som gurkorna kan klättra över. Alternativt att du odlar någonting högt i bakkanten på pallkragen. Och sen att du har gurkorna i framkant på pallkragen som väller ut liksom i förgrunden. Så att man kan tänka på olika sätt. Jag skulle inte rekommendera dig att preppa liksom hela pallkragen full med gurkor. Så att du liksom sätter med 20 cm mellanrum över hela ytan så här. Därför att då kan det bli väldigt svårt att hantera växterna och också skörda dem sen. Och om de ska klättra eller om de ska slingra och sådär. Så att jag skulle nog rekommendera att sätta dem i någon av sidorna eller kanterna så att de får välla ut och kan bry ut sig. Så får du gå hem och räkna och se hur du ska förvalta den infon. Nästa fråga är från Licia. Det är också en random fråga och Licia skriver: Hej Sara, jag var på din föreläsning om täckodling på Älvsjö på trädgårdsmässan. Det var fantastiskt där, det är jag som säger det, men det var jätteroligt. Och jag vill egentligen fråga en fråga under föreläsningen men vågade inte. Om man har ont om täckmaterial, finns det något som man kan odla bara för att ha det som täckmaterial? Tusen tack för att du har fått mig att hitta täckodlingen. Underbart att du har blivit nyfiken på det här och vill prova. Och jag skulle säga att allting som du odlar i din trädgård som du inte har tänkt att äta upp är potentiellt täckmaterial. Så att de flesta som täckodlar använder allting som odlas på ett eller annat sätt i sin täckodling. Grova delar kan man flisa i en flismaskin om man vill det så att det blir mer finfördelat. Men man kan också lägga det rakt på täckodlingen. Fast då på annat sätt än mer finfördelat gräsklipp och sånt där som lättare kan strös ut över jorden. Om du vill odla specifikt ett täckmaterial och odlar grönsaker till exempel. Så finns det ju liksom allt ifrån bönbladverk och skälkar och såna här saker till mangoldblad och kolblad och rabarberblad. Allting sånt där som vi inte äter. De flesta av oss har lite för begränsad odlingsyta för att själva odla fram täckmaterial som enbart odlas som just täckmaterial. Men om man har lust så kan man ju odla till exempel en stor mängd sommarblommor som man egentligen bara kapar ner och lägger tillbaka på jorden sen. Det funkar ju jättefint. Gräs är en sån här sak som många av oss som har odlingar också odlar. Inte kanske i första hand för att ha som täckmaterial, men det är ju en liten bigrej liksom, att vi kan skörda material där också kan man säga. Sen har du ju alla typer av häckmaterial, alltså om du klipper ner en häck eller så, snabbväxande, sly och liknande som du kan köra i en kompostkvarn och få ett jättefint täckmaterial som du kan använda i trädgården på olika sätt. Så att när man får upp ögonen för det här och börjar se sin trädgård liksom med genom den täckodlande linsen på något sätt, då finns det en väldigt stor potential. Det är bara fråga om att se den, att upptäcka den och att också använda materialet. Glöm för 17 gubbar inte att kolla vad dina grannar gör med sitt skräp i trädgården som de inte vill ha. Så experimentera, Lisa. Och inom ganska kort så kommer du ha verktyg som passar just din trädgård och dig som odlare. Sarmad har tittat på en video om blåbär.
Blåbär är inte riktigt i säsong just nu, men ganska snart i min trädgård. Innan midsommar så har jag skörd av blåbär i mitt tunnelväxthus. Det är absolut ljuvligt. Och Särmar skriver att det kunde vara bra att visa blåbärsodling från grunden tills att man planterar i trädgården. Lika gärna med krusbär och björnbär, för att då lär man sig allting från grunden. Och det har du absolut helt rätt i. Och det finns faktiskt blogginlägg om hur jag planterar blåbär på sarabackmo.se. Men många av er som följer det här på YouTube kanske inte kilar över eller ens vet om att det finns en hemsida att söka information på. Så mitt tips till dig, Särmar, det blir att gå in på sarabackmo.se och kika, söka, alltså använda sökfunktionen, det lilla förstoringsglaset, och söka efter blåbär. När det gäller alla typer av bärbuskar så är det så att från det att man sätter busken så tar det flera år till dess att de ger skörd. Man kan få ett symboliskt litet bär och skörda kanske första eller andra året. Men den stora skörden sen, som verkligen är någonting att prata om, det tar flera år. Och därför kan det vara pedagogiskt svårt just att göra en video med titel liksom från sådd till skörd. Men jag ska gärna återkomma i frågan. Och det finns också, om jag inte helt missminner mig, om ni söker här på kanalen, en video där jag visar faktiskt hur jag sätter blåbärsbuskarna i mitt tunnelväxthus. Kolla det så får ni se. Amanda har kikat på en video som heter Tips för att avhärda växter för grönsaksodling. Vilken otroligt pedagogisk titel vi har åstadkommit. Det är någon av er också som har kommenterat som har sökt efter just den videon men inte hittat den. Så att om ni söker avhärda här på kanalen, då hittar ni. Och Amanda undrar om man kan vänja en planta någon dag i en jordkällare. Eller måste plantan ha solljus? Och det är alltså innan då man sätter ut sin växt i köksträdgården. Och kortfattat så är det så att avhärda är liksom ett begrepp som används om att vänja en planta successivt vid en ny miljö. Och det kan handla om att vänja en planta vid att komma in i ett supervarmt växthus eller att ställas ut i en kyligare miljö utomhus. Och det här med att ställa en växt då i en jordkällare en dag eller två för att vänja vid en kyligare temperatur, den är inte så himla dum faktiskt. Men det är det där med ljuset. Och om man ställer en växt mörkt och svalt så måste man vara säker på att det är en växt som inte, så att säga, går bananas. Det som händer för många växter när de hamnar i en mörk miljö, det är att de blir stressade för att solljuset saknas. Det är ju genom solen som de får en stor del av sin energi. Och på väldigt, väldigt kort tid, förvånande kort tid, så sträcker plantan på sig för att komma närmare ljuset. Den kan tro till exempel att den har jord över huvudet. Så funkar ju en rabarber som vi driver på våren till exempel. Och sen så samlar växten massor med energi och så bara skjuter den fart och blir superranglig och den blir klen och den blir lite blek i bladverket och liknande för att den försöker sträva efter ljuset. Och om du ställer dina plantor i en jordkällare där det är mörkt men hyfsat svalt så är chansen, risken, stor att växten på ett eller annat sätt tar lite skada. Men växten kan ju också ta skada av att stå alldeles för varmt inomhus i en eller två dagar extra. Så exakt vad som gäller för de här växterna som du har hemma hos dig, Amanda, det är lite klurigt att säga. Och mitt bästa tips till dig är att helt enkelt testa. Det kan funka och det kan också vara så att det inte funkar med vissa växter. Men om du inte testar så får du inte veta. Prova med en eller två och se hur de reagerar. Maria har kikat på videon som vi publicerade ganska nyligen och som heter Komposterbar krans med blommor från Skillnadens handelsträdgård. Och Maria skriver, älskar detta. Är det den lilla rödviden Nana som du använder till kransen? Jag skulle inte vilja kalla detta för den lilla rödviden. Vi har en rejäl plantering med stora träd av en typ av vide som kallas just för rödvide. Men det är en sort som Anna-Stinas pappa har planterat in här på gården och som har liksom väldigt stora videkissar i förhållande till de som finns och växer vilt. Men typen av vide heter rödvide, men det är definitivt inte en liten sort, och om den heter Nana eller inte, det vet jag faktiskt inte.
Nästa fråga är från Imp som har tittat på en video som heter "Gör en ny odlingsbädd att plantera i". Och i den här videon så pratar jag om en metod som jag själv använder ganska flitigt, där jag lägger tidningspapper eller kartong på marken och toppar med organiskt material som jag sedan odlar i. Så istället för att gräva en massa i marken under, som kan vara en gräsmatta eller något liknande, så täcker jag och odlar i täckmaterialet under tiden som till exempel gräsmattan under då komposteras. Och Imp undrar då, varför är det så viktigt att lägga ett lager kartong? Även om man vänt gräset, är det för ogräs och så vidare? Man kan göra på otroligt många olika sätt. Det som jag har upptäckt i min odling, det är att det ofta blir bäst när jag lägger ett lager med tidningspapper eller kartong ovanpå jorden. Och ibland så vänder jag på gräsmattan innan så att jag får liksom torvorna upp och ner. Annars så gräver jag ingenting alls. Det kan finnas massa anledningar till varför man gör på en eller andra sättet. Men om jag till exempel har vänt på grästorvorna, så kan det vara för att det finns jättemycket ogräs där. Och om jag har vänt på torvorna och det finns mycket rötter och det finns små luftglipor där saker och ting liksom kan titta upp, så är risken stor att ogräset får fäste fastän jag har vänt så att säga på ogrästorvorna då upp och ner. Så att vitsen med att använda den här kartongen eller tidningspapper, det är ju just att det kväver bort ogräset på ett bättre sätt än om man lägger täckmaterial rakt ovanpå det här ogräset. En sak som man ska bära med sig är att när man använder täckmaterial som med maskarnas hjälp bryts ner och blir till ny jord på platsen, så blir ju det också väldigt näringsrik jord som gynnar ogräset. Och det där är inte säkert att man märker första året, det kanske kommer först andra året. Men just det att det ligger någonting mellan täckmaterialet och så att säga ogräset, gör att ogräset har en längre period på sig att brytas ner och helt enkelt dö. Så vill man ta det säkra för det osäkra, så är kartong eller tidningar ett jättebra alternativ. Då har vi kommit till en fråga om tomater. Och det är Anki som har kikat på en video som heter "Odla tomater i kruka, tips för sådd", som vi gjorde här från Handelsträdgården tidigare i år. Underbar video! Tack så mycket! Har satt Vilma för första gången i år. Planterade alla fröerna som nu börjar ta bra fart och behöver planteras om. Lite orolig att jag bör ha en planta per kruka nu. Då det som du säger, att det var närmare 40 fröer i fröpåsen, så jag har väldigt många plantor. Funkar det lika bra att ha några stycken tillsammans i större krukor? Lång fråga, kort svar, nej. Helt enkelt för att fastän det är en lite låg kruktomat som den heter, så blir den ganska yvig. Och den tar stor plats. En tomat kanske behöver ha en kruka som är någonstans mellan 3 och 5 liter minst när du ska odla den på sin slutliga plats i kruka till exempel. Det jag brukar göra, det är ju att jag kanske sår växterna då tillsammans, flera stycken i en kruka, och så får de komma upp dit tills de kanske är några centimeter, och sen skolas de vidare till enskilda krukor så att de startas gemensamt i det som kallas för en bredsådd, men att man sen delar på dem en och en. Sannolikt så kanske du inte behöver ha 40 tomater av just den här sorten. Så att du redan när du skolar om dem nu kan helt enkelt kasta bort eller ge bort några av dem som är klenast och behålla dem som är starkast. Men helst sätta dem en och en i enskilda krukor, så kommer de att utvecklas mycket bättre än om du knör ihop dem med flera igen. Nu har vi inte så många frågor kvar här faktiskt. Lena har kikat på en video som handlar om bokashi. Del 2, gräv ner kompost. Och Lena undrar hur man gör på vintern när det inte går att gräva ner bokashi-komposten. Och det finns många sätt att lösa det här på, Lena. Och jag har också gjort videor som visar flera varianter. Till exempel att mata en pallkrage under vintern. Att man kan förbereda en pallkrage i ett växthus eller också på friland. Där man kan varva sin hushållskompost med löv eller något liknande som man har sparat i en säck. Och så har man ett lock på komposten som man öppnar då när det är dags. Och då behöver man inte hålla på att gräva ner grejer rakt i jorden. Man kan på samma sätt ha en tunna
eller en stor hink eller en stor kruka i ett växthus till exempel, som man matar, fyller på med kompost och varvar med lite jord eller löv eller någonting under vintern. Och på sommaren sen så toppar man med jord och planterar rakt ner i det. Det blir toppenbra, superbra. Så det där brukar jag använda själv jättemycket just under vintern när det inte går att gräva i landen. Dagens sista frågeställare, passar bra att det börjar närma sig slutet för nu är jag helt överhettad här inne i värmen. Det är Maria som har tittat på en video som heter Odla potatis, starta på tre sätt. Och det är en video som jättemånga har sett och vi är så glada för det. Maria undrar dock att, sätter du ut potatis på friland också i april? Men hur gör du då som nu till exempel när det blir snö och frost igen? Jag satte ut mina potatisar i pallkragar på friland för drygt en vecka sedan och allt har gått jättebra. De ser ut att trivas och blasten växer, men nu kommer det alltså snö i slutet av april. Attans också. Och det är då Marias tidigaste potatis, det är Ariel, som hon vill ska ge potatis i slutet av maj eller i början av juni. Ja, och så är det. Vi kan ju inte styra över vädret alls. Potatisen som förekommer i den där videon, den ska vi göra en egen video om som uppföljning. Möjligen är den publicerad redan när den här videon läggs ut, så då kan vi länka till den så får ni se hur potatisen ser ut. Och då är det så här, Maria, att den potatis som jag vill ska ge skörd tidigast, den förodlar jag så att den får rötter, blir en hel liten planta. Och beroende på hur vädret ser ut så kan jag ju sätta ut den på friland eller i tunnelväxthuset. Och då är det så här med potatis att den kan överleva utan problem nere i jorden när det är ganska kallt, bevisligen, eftersom de också kan övervintra. Men potatisen utvecklas ju mycket långsammare och tillväxten kan tydligt hämmas av att det är just en kall jord. Så att när jag hittar övervintrade potatisknölar i landet nu så har ju de liksom inga groddar, för det är fortfarande så svinkallt nere i jorden om man är potatis. Medan potatis som jag skulle växa till exempel i en kruka i växthuset nu, de skulle ju ha det prima för där är så himla varmt. Så den tidigaste potatisen, den som jag vill ska ge skörd tidigast, den prioriterar jag kanske inte ut på friland i första hand. Utan de potatisarna som jag förodlat, som jag ska visa uppföljning av, det är ju sådana som jag odlar i växthuset. Och där är det mycket, mycket varmare i jorden, i en pallkrage, när jag sätter ut potatisen. Så där kommer den att utvecklas snabbare. Om jag sätter ut potatis på friland och det kommer en köldknäpp, så kommer blasten, om den har tittat upp ur jorden, så kommer den att frysa sönder. Det växer upp ny, var så säker, men det kommer ju gå långsammare. Och den energi som det tar för knölen så att säga att skjuta ny blast, det tar den ju ifrån detta med att producera knölar tidigare också. Så det är ju hela tiden igen en avvägning om när, var och hur man gör saker och ting. Och det kan vara bra att tänka att man safear och sätter till exempel potatis i olika stadier på olika platser. Så att om man förlorar en skörd på en plats eller att den hämmas och går tillbaka för att det har blivit väldigt kallt, så kanske man har någonting på en annan plats som ser ut att lyckas bättre. Så jag tror absolut att din potatis kommer att klara även om det skulle komma lite snö. Men vill du ha den allra tidigaste skörden nästa år, nu är det ju lite för sent att göra något åt det med den tidigaste planteringen, så skulle jag splitta på potatisarna och sätta några, till exempel i en hink eller i en pallkrage i ett uterum eller i ett växthus och liknande. För där kommer den sannolikt att utvecklas mycket snabbare. Som ni hör så är det inte helt lätt att svara på frågor. Man kan göra på väldigt många olika sätt. Och så är det inom odling. Och antingen så är man en person som chansar och tycker att man har liksom ett värde av det. Eller så är man en trygg och safe person som alltid startar lite senare på säsongen och inte vågar ta några onödiga risker. Men då tycker jag personligen att odla livet också blir ganska tråkigt därefter. Våga chansa, odla mycket grönsaker, njut i trädgården och fortsätt att titta på videos från Skillnadens trädgård och Skillnadens handelsträdgård. Vi ses snart igen i nya videor. Må så gott. Hej då!